Testbädden är en plats där nya samarbeten, processer och innovationer kan skapas. Det har visat sig vara viktigt både med en fysisk verkstad för test och laborering samt ett nätverk av olika kompetenser och stöd från både forskning, studenter och andra specialister. Testbädden kan bland annat nyttjas av företag, branschorganisationer, kommuner och designers. Allting börjar med ett behov eller en idé. Vad är den mest hållbara lösningen? Här ligger stort fokus på designprocessen. Man behöver få prova och testa för att hitta nya vägar. Med rätt stöttning och kompetens kan vi utveckla branschen. Vi behöver ställa om och hitta sätt att skapa hållbara produkter, cirkulära processer och en hållbar konsumtion. Något som gynnar både branschen och miljön.